som den som är mest rutinerad så blir man ju den som får sammankalla till morgonmöte. Och när jag är klar med intervjun med Bruce Willis så är det då som sagt fallskärm med Dr. Alban. Och på kvällen så är det älgjakt med kungen. Inga konstigheter. Ska vi se vem är det? Jörgen? Vem är det? Ja, det var jag. Ja, det är du, ja. Just det. Syltburk. Ja, du är rolig, du. Du gör det som så här. Så. Koka kaffe, ja. Det gör du idag. Ja, tack. Ja. Bra. Gå vidare. Peter.